Status är något som uppstår i relation till vår omgivning, det vill säga hur vi uppfattar oss själva i jämförelse med andra. Det handlar alltså inte om något generellt statusmått utan om att vara bättre eller sämre än andra. Status handlar om hackordning och hierarkier. När hjärnan tänker på status används samma kretsar som när den processar siffror. Status handlar om vår relativa position i en viss gemenskap, beroende på vilka egenskaper som värderas i just den gemenskapen. Det kan vara kunskap eller ansträngning, men skulle lika gärna kunna handla om hur mycket pengar du har eller vilken sorts bil du kör. En individs eller grupps status kan öka utan att det innebär försämrad status för någon annan. Det finns studier som visar att vi skapar en bild av vår egen och någon annans status i vår hjärna varje gång vi kommunicerar. Och det påverkar hur vi interagerar med andra. Ändrad hackordning medför förändringar i kopplingarna mellan miljontals neuroner. När vi träffar nya människor påbörjar vår statusmätning. Kanske vi jämför och mäter vem som är bäst klädd, roligast, snyggast, smartast eller har flest vänner. Oavsett vad vi anser vara viktigast blir resultatet en stark emotionell respons när vi uppfattar att vi stiger eller sjunker i status. Och det påverkar våra mentala processer. Det finns många olika saker som snabbt sänker din status beroende på vad du värderar. Saker som ofta sänker statusen i allmänhet är när du ifrågasätts, när du avfärdas, när någon säger "ska jag tala om vad jag tycker?" När du pratar med någon som du upplever har högre status. När någon antyder att du är ineffektiv med en uppgift. Utvärderingar och risken för negativ feedback genererar ofta statushot. När du har fel. I regel tycker vi inte om att ha fel. För att ha fel sänker statusen på ett sätt som känns farligt och oroande. När vi bestämmer oss för att vi har rätt måste den andra personen ha fel. Vilket betyder att vi helst inte lyssnar på vad den andra personen säger eftersom det ändå är fel. Ja, men så var det faktiskt inte alls det. För det var så att först lämnade han in och sen hände detta. Jag har rätt och du har fel. När vi hamnar utanför och upplever att vi är mindre värda sjunker alltså vår status. Naomi Eisenberg vid UCLA gjorde ett försök där man skannade deltagarnas hjärnor medan de spelade ett spel som refererade till otrevligheter som kan förekomma på en skolgård. Deltagarna trodde att de spelade ett bollspel med två andra personer på nätet. De fick se en avatar som representerade dem själva och två stycken som representerade två andra personer. Ungefär halvvägs in i spelet, där de tre kastade bollen mellan sig, fick försöksdeltagarna inte längre bollen, utan de två andra spelarna kastade bara bollen till varandra. Försöket framkallade starka känslor hos de flesta, trots att det bara handlade om ett fiktivt spel. När vi upplever att vi blir avvisade och uteslutna, det vill säga att vi uppfattar att vi är mindre värda än andra, så genererar det smärta. Nu aktiveras samma områden i hjärnan som vid fysisk smärta. Social smärta kan göra lika ont som fysisk smärta eftersom de två uppträder som synonymer i hjärnan. Känslan av att status är på väg ner aktiverar en ifrånrespons och påverkar våra kognitiva förmågor negativt. Det blir svårare att fokusera, plocka fram minnen, förstå, tänka kreativt, lösa problem och se positivt på omgivningen. Eftersom känslan av en förlust i status är så stark anstränger sig folk för att undvika situationer och utmaningar där de skulle kunna sätta sin ställning och sin status på spel. Det finns en risk att vi undviker det som är nytt och svårt. Det är också lätt hänt att vi slåss verbalt för att behålla vår status eller att vi flyr, inte fysiskt, men genom att undvika att tänka på statushotet. De här reaktionerna sker ofta omedvetet. Det kan tyckas osympatiskt, men studier har visat att hjärnans belöningskretsar aktiveras när människor upplever att andra människor har det sämre än de själva. Det blir en känsla av belöning eftersom det uppfattas av hjärnan som en statushöjning då du känner dig bättre än någon annan. Det känns ju hur bra som helst. Ja, det var bra. Ja. Jättebra jobbat. Förlåt, jag har absolut inte tid just nu. Även små belöningar, som att vinna monopol eller en meningslös diskussion, höjer din status. Andra saker som höjer din status är bekräftelse,
uppmuntran, positiv återkoppling, respekt och uppmärksamhet. Känslan av att din status är på väg upp, till och med bara en aning, aktiverar dina belöningskretsar och dopamin frigörs. Även andra glada neurokemikalier frisätts av en statushöjning. Serotonin ökar och du känner välbehag. Testosteron ökar, du blir mer fokuserad och självsäker och vågar ta risker. Kortisolet sjunker och du blir mindre stressad. När du klättrar i status aktiveras hjärnans belöningssystem och du hamnar i en tillrespons. Det känns bra och underlättar lärandet eftersom du blir nyfiken, kreativ och hittar nya lösningar. Tänker djupt på problem. Blir villig att göra det som är svårt och villig att ta risker. Samarbeta bättre. Hallå, är det statsministern? Hallå, du, det är Lena här. Ja, precis. Du, jag har en idé när det gäller skolan. Ja, men eller hur? Ja, jag tänkte det också. Ja, visst. Ska vi ta det över lunch? Ja, men det gör vi. Ja, det var ett kanon ju. Hej för dig, Stefan. Ja. För att bli medveten om andras känslor och upplevelser är det ofta intressant att börja med att bli medveten om sina egna. Nästa gång du möter en ny människa, fundera över om du omedvetet gör en statusmätning. Vad är det du jämför och mäter? Och i vilka situationer märker du att din egen status stiger eller sjunker?